Välkomna till den här dagen. Hoppas ni sitter trevligt och har det allmänt bra. För nu ska vi nämligen sätta igång och vi ska prata om krypteringstekniker i den här delen. Så idag kommer det att handla om krypteringstekniker. Så spänn fast säkerhetsbältet så kör vi igång. För att för att se till att kommunikationen som vi har framför oss sker på ett säkert sätt så finns det tre stycken olika grundbultar eller tre stycken fundament så att säga som behöver vara uppfyllda för det här. Vi kallar de här fundamenten för CIA och CIA står i det här fallet för Confidentiality, Integrity och availability. Så CIA är de sakerna som vi kräver av ett system idag. Vad de här tre då betyder? Om vi tar och börjar med confidentiality? Confidentiality eller konfidentialitet på svenska, det handlar om att se till att den informationen som vi har ska vara hemlig för den som inte har tillträde till den. Eh, vi kan lösa konfidentialitetsaspekter på en del olika sätt, men på det stora hela så handlar det om att hålla informationen eh, utom nåbarhet så att säga för den som inte ska komma åt den. Vi kan kryptera informationen eller något liknande. Vi ser till att hålla den resursen helt enkelt utom, utanför åtkomst för den som inte ska ha åtkomst till den. Nästa puck. I I-C-I-A, Integrity Integrity handlar om att se till att information inte modifieras av den som inte är behörig. Om jag skickar ett meddelande till någon så är det brutet vad det gäller integritetsaspekter om någon tredje part har kunnat lagt sig i och modifierat informationen. Klassiska exemplet är att jag ska swisha över 10 kronor till någon, men på vägen så är det någon som snappar upp det här meddelandet och ändrar beloppet från 10 till 100 kronor och så swishar jag 100 kronor till någon annan istället. Då har vi ett problem vad det gäller integriteten. Sista bokstaven A är Availability. Availability handlar om att den resurs som någon har rätt till ska också finnas tillgänglig. Den ska vara available helt enkelt. Vi kan ju lösa alla konfidentialitets och integritetsaspekter genom att helt enkelt dra ur sladden så att säga. Men availability handlar om att se till att eh, de som har tillträde till en viss resurs, de ska också kunna ha tillträde till resursen. Om jag exempelvis har rätten att kolla min mail så ska min mail finnas tillgänglig för mig. Den ska vara konfidentiell, det vill säga att ingen annan ska kunna titta på min mail. Den ska hålla integriteten på en bra nivå, det vill säga att om jag får ett mail så det som står i mailet är det som faktiskt skickades som någon och availability den ska finnas tillgänglig när jag vill ha den här mejlen. CIA, confidentiality integrity och availability. Tänkte vi skulle ta och nämna lite grann om kryptering och en av de tidigaste exemplen på kryptering är det så kallade Shytale-skiffret. Framför oss i bilden här har vi en eh, en träpinne och runt den här träpinnen så snurrar vi ett band och på det här bandet så skriver vi någon form av meddelande. Eh, chai chiffret fungerar på det sättet att eh, jag kan snurra det här läderremmen runt det här röret och skriva min text. Sen kan jag skicka iväg den här textremsan och eh, mottagaren som då förhoppningsvis har ett exakt likadant rör eller träpinne eller vad det kan vara kan då linda det här hemliga meddelandet runt träpinnen och eh, läsa samma sak. Vi ser i bilderna där under hur det funkar också. Shyteleskiffret användes i antikens Grekland. Eh, Sparta var det som använde shytelskiffret i eh, ganska hög utsträckning och såvida man har en mottagare och en sändare av chytel som har samma typ av träpinne så kommer det här att fungera. Om vi byter tjockleken på det där rör som vi snurrar pappret kring så kommer det ju bara hola baloba ut men eh, så länge vi har exakt samma storlek så kommer det här att fungera alldeles strålande. chai heter den där. Vi hoppar fram lite grann i historien och kommer fram till en av de mest klassiska Schiffren, Caesarskiffer. Ett Caesarskiffer, eh, man kallar det ibland för eh, skift. Skiftskiffer. Oh, krångligt ord. Skiftskifter. skiffer Schift, eller ja det finns många namn på det där. Eh, tanken, anledningen till att man kallar det för skiftskiffer ibland är att eh, det man gör är helt enkelt att man skiftar bokstäverna. Om jag till exempel eh, använder ja, eh, säg att jag skiftar bokstaven tre steg så kommer jag byta ut alla, vad blir det? D mot A och så vidare. Alla E ersätts med B och så vidare. Jag substituerar helt enkelt en bokstav med en annan bokstav. Vi kallar också den här typen av skiffer just för substitutionsskiffer. när vi byter ut en viss bokstav mot en annan bokstav. Substitutionsskiffer heter det. Där. Eh, den här Typen av kryptering må hända se simpel ut men faktum är att eh, den var obruten under väldigt lång tid och eh, Julius Caesar själv använde just Caesar-skiffer. Jag är osäker på om det hette Caesar-skiffer på den tiden men eh, Julius Caesar själv använde den här typen av kryptering för att skicka meddelanden till, ja, de som han ville skicka skyddade meddelanden till helt enkelt. Så den här typen av skiffer är ganska vanligt förekommande i barnleksaker och så vidare. Jag har tillverkat mig en alldeles egen Cesar-skiffer, det är jätteroligt. Om barn ska skicka meddelanden så kan det vara kul att kryptera de här meddelanden med cesar schiffer Så cesar schiffer är ett av de äldre, mer välkända kryptosystemen. Vi kallar det för ett substitutionschiffer. Vi ersätter en bokstav med en annan. Vi substituerar en bokstav med en annan. Vi tar det där ett steg vidare och kommer fram till vigenere chiffret vienere är precis på samma sätt som Caesarschiffret, ett substitutionschiffer. Men istället för att vara ett enkelt substitutionschiffer så kallar vi Venereschiffret för ett polyalfabetiskt substitutionschiffer. Om Caesarschiffret var ett singel alfabetisk substitutionsskiffer, det vill säga varje bokstav ersätts med en annan, så har vi i VNRE-fallet ett polyalfabetiskt substitutionsskiffer. Det betyder att en bokstav ersätts med en annan bokstav och nästa gång så använder vi ytterligare en annan bokstav. För att få det här att snurra, för att få ett vnre skiffer att funka så behöver vi en klartext och vi behöver en kryptonyckel. Den här kryptonyckeln är ett ord och det här ordet ska inte ha samma bokstav förekommande två gånger så att säga. Om vi tar kryptobokstaven skiffer exempelvis så kan vi inte använda skiffer som kryptobokstav eftersom bokstaven F kommer mer än en gång. Eh, ordet metod å andra sidan är en alldeles strålande nyckel. Där är varje bokstav förekommande en gång. Om vi nu ska kryptera ett meddelande med hjälp av genererskiffret och våran hemliga nyckel är just metod så tittar vi på den översta raden. På den översta raden här så har vi olika bokstäver. A, B, C, D, E och så vidare. På den eh, lodräta delen så har vi också bokstäver. Om vi nu ska använda oss av kryptonyckeln metod så är det första bokstaven i det M som i Martin. Vi kommer nu att titta på den raden som på det här hållet, den raden som börjar med bokstaven M och så är det vårat alfabet. Det är alfabetet som bokstav börjar med bokstaven M är vårt substitutionsalfabet för den första bokstaven. Sedan när vi ska ta och kryptera nästa bokstav i, vårt, i vår klartext så tittar vi på den raden som innehåller nästa bokstav, det vill säga E. Om nu metod skulle vara vårt hemliga namn så tittar vi på den raden som börjar med bokstaven E och ersätter bokstaven därur. Så och så vidare T. Då tittar vi på den raden som börjar med T och så vidare. Så hela tiden så använder vi olika ersättningsalfabet beroende på vad vår kryptonyckel är. Vår kryptonyckel är ett ord och vi kommer då att använda olika alfabet beroende på vad kryptonyckeln är polyalfabetisk skiffer det heter det när vi helt sonika använder oss av olika alfabet. Poly, flera stycken alltså vi använder oss av flera stycken alfabet när vi ska kryptera någonting med eh, VNRE-skiffret. VNRE-skiffret beskrevs första gången 1553 om jag inte minns helt fel och förblev oknäckt fram till 1863. Hoppas att de siffrorna stämmer. Jag tror den stämmer. 18, 1553 till 1863. Så i över 300 år i alla fall så förblev det här kryptot oknäckt. Med dagens mått så kan vi knäcka via skiffer en ganska enkelt men på den tiden så fanns det inga stora datorer att eh, ta till sin hjälp. Mm. Nästa steg i kryptohistorien, och jag är personligen väldigt intresserad av just kryptografins historia. Det tycker jag är ett väldigt spännande kapitel, så det får ni gärna fortsätta med också och läsa in er på. Det finns en bok av Simon Singh som heter Kodboken och den boken kan jag definitivt rekommendera. Den berättar väldigt mycket om krypton i historien och den lägger speciell tonvikt på just den maskinen vi ser framför oss här, Enigma-maskinen som då användes under, ja, mellan första och andra världskriget och kanske framförallt under andra världskriget som nazisterna använde för att skicka hemliga meddelanden fram och tillbaka. Enigma-maskinen är en extremt spännande apparat. Det var en tysk ingenjör som heter Arthur Arthur Chebius Arthur Cebius, heter han som uppfann den här eh, enigma och det gjorde han i slutet på andra världskriget. Eh, han fick inte direkt sålt några enheter av den förrän, eh, förrän andra världskriget och då fick han sålt eh, desto fler utav dem. De gjorde flera olika modeller av den här enigmamaskinen också och eh, till slut så lyckades man mer eller mindre i slutet av andra världskriget lyckades man mer eller mindre knäcka den här maskinen mycket på grund av att eh, varje dag så byttades nycklarna ut till eh, kryptoinställningarna på den här maskinen. Och den första sak man behöver ha reda på är ju vilken nyckel är det för idag? Man lyckades att eh, knäcka vissa meddelanden på grund av att eh, Dagens första meddelande var alltid en väderrapport under andra världskriget för hur vädret var. Och då började man alltid att berätta hur vädret var i Berlin. Och med den informationen, om man bara visste hur vädret var i Berlin den morgonen, så kunde man nyttja det här för att knäcka meddelanden mer eller mindre i alla fall. Det är fortfarande en mycket komplicerad apparat och och tänkte skulle titta lite grann på hur den fungerar. Framför oss så har vi ett tangentbord med olika knappar och det här är då vårt tangentbord. Eh, <hör> när vi trycker på en sån här knapp så kommer det att gå en elektrisk signal från knappen in i de så kallade rotorerna som vi ska kika på lite mer alldeles strax. Eh, signalen skickas in i rotorerna och går runt i dessa rotorer. Eh, sista rotorn kommer att hacka ett steg så att vi får ett polyalfabetiskt skiffer av det. Så att vi får en ny uppsättning bokstäver nästa vända, så att säga, nästa knapptryckning. <tryck> eh, när strömmen har gått igenom alla dessa rotorerna så återvänder strömmen genom rotorerna till en kopplingsbräda eller det som heter Plugboard. Där man stoppar i sladdar för vilka, vilka kontakter som ska vara kopplade till vilka. Och eh, i slutet på den här spänningskretsen så finns en lampa. <coughs> Lampboard som det står där, det är lampan som då kommer att lysa upp. Så om jag trycker på en bokstav, exempelvis bokstaven A, så kommer lampan här. <coughs> kommer lampan R exempelvis att börja att lysa. Och då noterar vi bokstaven R och trycker vi på nästa knapp. Nästa bokstav i vårt meddelande och då är det då nästa nästa lampa som kommer att lysa. Så på det där sättet så skriver man meddelanden och på det där sättet så avkrypterar man även meddelanden också. Man är, får en krypterad textsträng och sen så tar man och trycker in knapp för knapp i den här textsträngen och ser vilken lampa som lyser och där kan man då läsa klartextmeddelandet. Enigma-maskinen är en fantastisk uppfinning, ett riktigt praktexemplar på hur man kan få ett polyalfabetiskt i att fungera. Men internt då? Jag tänkte att vi skulle ta och titta på dessa rotorer ett ögonblick. <hör> här har jag en liten sprängskiss på hur rotorerna ser ut. Den här modellen av Enigma-maskin har tre stycken rotorer. Framåt slutet av kriget så hade man upp till sju stycken rotorer i de absolut värsta modellerna av enigma -maskinen. De här rotorerna är en Ebonitskiva eller bakelit-skiva, 10 cm i diameter ungefär. Eh, och de har då 26 stycken fjäderbelastande stift på sig. Och de här stifterna är de då som hakar i varandra och ger kontakt då till andra sidan. Varje stift motsvarar då en bokstav i alfabetet. I alfabetet 26 stycken bokstäver A till Z helt enkelt så för varje gång som du trycker på en bokstav så kommer en av rotorerna, rotor 1, kommer då att hoppa ett snäpp och ge då ett helt annat kopplingsschema än det man nyss hade så att säga till nästkommande rotor 2 och så vidare. När rotor 1 har snurrat ett helt varv så kommer rotor 2 att snurra ett hack. Och när rotor 2 sedan har snurrat ett helt varv så kommer rotor 3 att snurra ett hack. På det sättet så använder vi alla tre rotorerna för att för varje knapptryckning få ett nytt alfabet av det här. Om vi räknar lite på hur många olika varianter, för om vi trycker på en bokstav på tangentbordet så kommer ju signalen att skickas genom en rotor som skickas genom en ny rotor, som skickas genom en tredje rotor, sen vänder strömmen och går tillbaka genom tredje rotorn, genom andra rotorn, genom första rotorn. För varje rotor vi passerar så finns det 26 olika möjligheter för en lampa att börja lysa. Och vi går igenom de här rotorerna tämligen många gånger. Det vill säga att när jag trycker på en knapp på tangentbordet så kan verkligen vilken lampa som helst börja lysa. Nästan ja, vilken lampa som helst kan börja lysa och om vi räknar på det här 26 upphöjt till hur många olika varv som den här tar, alltså 26 gånger 26 gånger 26 och så vänder vi 26 gånger 26 gånger 26. Det blir ofantligt många kombinationer av tecken som vi kan generera med hjälp av den här tämligen enkla uppfinningen. Så rotorerna är det som är hjärtat i Enigma-maskinen och Enigma-maskinen är en extremt spännande apparat. Jag kan prata hur länge som helst om Enigma-maskinen men nu tycker jag nog att det får räcka. Nu har ni bra koll på hur den funkar tycker jag. Transpositionsskiffer, vi har tittat på substitutionsskiffer och vi har tittat på polysubstitutionsskiffer och nästa variant av skiffer kallar vi för transposition. Framför oss har vi ett exempel här på ett transpositionschiffer. Transposition det betyder byta position. Jag har en klartext som lyder enklast möjliga transposition ABC har använt ABC på slutet där för att fylla upp eh, längden på klartextmeddelandet. Och eh, om vi tittar på nästa rad så har jag en nyckel 24153. Den här nyckeln 24153 indikerar vilken ordning jag ska läsa bokstäverna i. Eftersom nyckeln är fem tecken lång så behöver Solunda klartexten vara en multipel på fem. Alltså fem, tio, femton, tjugo, 25 bokstäver lång. Om vi tittar på nyckeln så börjar jag att titta på mitt meddelande enklast eller om vi tar enkla som början på det ordet blir. Först skriver jag ner bokstav nummer två, sen skriver jag ner bokstav nummer fyra, och sen skriver jag ner bokstav nummer ett, nummer fem och nummer tre. Och så skriver jag upp det liksom i en tabell och sen så sätter jag ihop det som jag hade i tabellen på en lång rad. Och vi får ut våran kryptotext, som står längst ner i N -l -e A, K, T, Ö, -e S, J och så vidare. Den här strängen kan jag nu skicka till en mottagare. Mottagaren tar emot det här meddelandet och såvida mottagaren vet om att nyckeln är 24153 så kommer mottagaren att kunna ta bokstav nummer två och så bokstav, eller ja, den kommer du läsa den här och så se att nyckellängden är fem och sen skriva upp bokstav nummer två, nummer fyra, nummer ett och så vidare. Och komma fram till klartexten enklast möjliga transposition ABC. Så på det där sättet så fungerar ett transpositionschiffer, transposition, det vill säga vi byter position på de ingående tecknen som vi har. Så det där var i alla fall en liten genomgång till hur Kryptografin i historien har sett ut. Människor har skickat hemliga meddelanden till varandra i ett par tusen år. Minst, antagligen betydligt längre än så. Man räknar med att så länge man har kunnat kommunicera har man velat att kunna kommunicera på ett eh, lite hemligare sätt, att man säger inte allting till alla utan man väljer ut en grupp och säger dem till dem eller väljer ut någon enskild individ och säger det till dem. så... Vad det gäller kryptografin i historien så så är det en historia som verkligen går tillbaka lång tid i världen. Men eh, några av spåren på vägen har vi plockat upp i alla fall och pratat om. Extra mycket vad det gäller kryptografi har hänt på 1900- och 2000-talet. Det är där som det har intensifierats mycket på grund av att information och många olika sätt har kunnat digitaliseras och så vidare de senaste ungefär 50 åren. Så kryptografihistoria är ett otroligt spännande kapitel och kodboken av Simon Singh förklarar väldigt mycket runt det här. Sådär, det var i alla fall en liten introduktion till det här med krypteringstekniker. Vi fortsätter strax.